Zachrisson efter vänsterkanten. Om vi ser Eriksson ute utanför honom. Det inlägget där in och där är ett jätteläge. Det är 2-0. 2-1 till Gävle. Dio Williams gör sitt andra mål i den första halvleken. Jörgen Lennartssons IFK Göteborg som inledde den här matchen så bra. Nu har de tappat två avslut på mål. Två mål från Dio Williams. Ja, det gäller att vara effektiv. Bertilssons inlägg är jättefint, men vart är markeringen? Arbornoz missar helt och när då Williams kliver ut mot Haitham Alessami så missar han att han har Williams bakom ryggen. Och en anfallare som är ner, kliver ut mot ytterbacken, tar nickduellen mot